Hej och världen, du har massiv. Han har kört så mycket tvåhjul den här tidigare, säger han. Utan att prova, man ska prova det där som är för den är livsvärd bara för att kunna göra det här. Gäller att ställa in sig någorlunda rätt på rampen och ta sats. Men jag tycker att det vore väldigt vetligt om bilen ramlade åt fel håll. Nu måste man vända tillbaka sockerbilen till brun högglar. Upp och tvåhjul, nu sådär, ja. Terry, this is embarrassing. We can't go on the show. Oh, don't give me that. It's win. It's you and the chopper, all about the win, all the time. Is it too light now? Need an answer from left. Oh, there. Yeah, why not? Oh, the most unique money ever in the hell, thank you. Nice. Och så ställer vi upp, på rampen. Titta in sig, backade han på något. Upp och tog in, upp på rampen. Sådär! Ja. Det var kontrollerat lite, den där startade ju fart, Terry.